igen. Ja. Här då, före Västerbotten. Inåt bakåt. Och det var... Det är Västerbotten som vinner den här matchen och tar sig vidare till semifinal. Västerbotten vinner. Och spelarna kommer väl in på isen nu. Ni får åka in. Ja, nu kommer de. De väntar och väntar. Jag tror knappt att det är sant. Ja, det är så begåvat puck som kommer in inåt bakåt.